Hola, welcome to my video. It was scary, so my snake dance. Okay? Listen. Where is I? Cool. Just up there, so. Just see on the side. This side. Fast number. So blir det. Men man kan också säga så här. Så jag säger så. Och det är ett tips på hur man gör snake dance. Så testa det. Det är den bästa. Hej då.